Tjena, välkommen till Övrigt Glas i Svenska Ölkanalen. Idag sitter vi här och tar en bärs med polarna. Det är fest och det är bad och det är alltihopa. Men vi dricker en. Det är alltså en Dream. Midsummer Dream. Wheat Ale. Jag är lite skeptisk till wheat, men ja, det får vara så. Brewed with seven hops. Då hade jag velat veta vilka det var. Jag har inte researchat. Jag fick den här i handen just nu. Så. 4,6 session alltså. Session alltså. Nej men alltså, vi kör väl. Det enda jag kommer kräva av mina kompanjoner här, det är att jag behöver veta ett antal snitt på den här innan vi har avslutat det. Vad behöver vi? Ett antal snitt. Det är den viktiga, det är den viktiga informationen jag vill provida till folket. Vad är det? Det är en app som man checkar in öl i. Och där får man då ett snitt så att säga. Och det är där jag vill, för det blir liksom en genomskärning av vad folk tycker om ölen. Så därför tycker jag, det var en av sakerna jag var intresserad av att veta när jag började intressera mig. Så jag tycker att det är 3,38. Antrappsnitt 3,38. Det är ganska bra för en session. Det var JK. Ni som vet vem JK är. JK. Jaha. Jätte. Humlig. Tung doft, men... Vi kör. Tjena. Tycker du? Jag tänkte nästan säga att den här var sjukt balanserad. Men den var god. Jag är blivit en session-nörd. Jag har ju trampat bort på den här. Hittar man bra sessions, då är det mycket. Tycker den är jättebalanserad. Fräsch, frisk, trevlig, inte för mycket. När skulle vi ha på golfbanan? Vad jag har redan glömt, vad var antalet slutet? 3,8. Jag tycker den är bättre än det. Balansen i den här är jättebra. Håller han på blåset? Jag kan nog inte, jag kan nog inte göra... Jo, det kan jag nog inte. Jag kan nog inte fyra på den här. Vad så? Det här? Ja. Då är det ju ganska olika. Ja. Plötsligt händer det. Min värld så är det... Jag smakar lite på strumpen i början. Jättegod smak. Allt rätt. Jag tycker också. Det är det jag menar med välbalanserad. Den är jättebra. Ja, jag har skickat, men jag har smakat. Vad säger du för betyg då? Du som är lite negg då alltså. Nej, men alltså. Det är inte det här. Det känns inte... Om man skulle jämföra den med kanske... Beerbly och sex. Deras... Som heter det. Ja, det kommer jag inte komma på, men ja. Tydlig humle, ton och fräsch. Det har den, det har den. Den här var alltså artificiell, men den har inte, jag kan inte peka på att den är någon speciell humle sort om man säger så. Men den är god, så är den, men 3,5 säger jag. Är den här massproducerad? Nej, inte riktigt så. Inte riktigt så, men de... Ja, jag tänker inte sätta mig och läsa, men de brygger väldigt mycket. De brygger på ett ofta på ett bryggeri som heter The Proof Brewery i, och de brygger jättestora batcher, så att nästan, men inte som Hoff. Nej, nej. Det är ingen återkommande, för här är något som man gör på sommaren. Ja. Ja, nej, men jag knyter ihop det här. Du säger 3,5, jag säger 4. Ja, men 3,75 ish då här i gänget. Vad, Henkan då? Du får avgöra då.
Jag kan ju inte bokstala, men det är ju... Det är ju 1-5 som det gäller. Plus. Det är mer plus. Ja, då är det närmare 4. Ja. Ja. För jag säger det där, 3 känner jag, det är godkänt, det är okej. Okay. Så det blir lite så att de som är under där, de är fan dåliga. Så ja. God smak. Ja. God lukt. Ja. Sen om det är välbalanserat, den har något. Vi säger 3,75. Det är väl vettigt. Då är vi kompisar. 3,75. Bra Mikkel är. Hej då!